Svårare där. Ja. Victoria. Gör en boll tillbaka. Då går du till K ner och så vidare. Du slutar mot mig istället. Ja, okej. Jag missade. Om du går in i K. Tänk att du rullar på han i högersidan. Det där var lite svårt för han och för dig också. Tänk att du börjar forma han lite nu. Och pressar du in. Pressa in baken. Då lite mer. Ja, håll emot högerfänken och tryck med vänster. Ja, håll emot. Tryck till baken. In lite mer med vänster. Ja, just det. Och här känner du dig lite svagare i vänsterfinkan. Ja, men jag flyttar ju hela fötten. Va? Jag sitter ju så här. Ja, precis. Du måste sitta på vänster och få ner höger. Det är lite han gör ju. Du ska bara komma. Tänk. Så, dra tillbaka ytterfejken lite grann om du vill forma på. Ja. Så att du inte glider ut när du kommer ner. Bra där, jättebra. Om du gör en boll först. Gör en boll på ytan. Så börjar du sätta dig ner till höger nu. Så bara du tänker åt sidan. Håll trycket kvar på högerfickan. Ja, lite grann. Håll emot höger. Ja, håll emot höger. Där måste jag. Så. Ja, bättre. Sitt. Skänkan kvar. Ja. Ja, men det där. Ja, okej, bra. Då kände du själv lite grann hur